förmiddag, det blir nästa första strand. Här blir det toppbyte för resande till Trångsund och Skogås. Det här tåget stannar ej i Trångsund, Skogås, Jordbro och Krigslida. Resande till dessa stationer byter till tåg mot Västerhaninge eller Krigslida. Good day, next stop, första strand. Please observe, this train does not stop at Trångsund and Skogås. Passengers heading for Trångsund and Skogås, please change trains in första strand.